Då har vi bilen igång. Det handlar om V756, DD1, V54 och V31. Välkommen till Travgalan 2 februari. Och STL Silverdivisionen. Klart för start. Kommer de 12 ekipagen runt svängen. Väntar oss ett rivet sprinterlopp. Lopp 10, strax start. Och vi är igång från innerspåret Disco Volante. Längre ut finns fyra Hagen, Toy, Vida spår, sex man, Fick Brodde, sju Doktor, Doxusens. Men med lätthet håller ett Disco Volante täten. Nere i rygg på ledaren då, fyra Hagen, Toy, fram då via tredje nummer sju, Doktor, Doxusens. Kommer att landa först i andra spår, ger andra utvändigt till sex Magnifik Brodde, tredje i andra spår, tre Weekend Fun. Vi kommer då till halvvalspassering, 500 meter, 10,6. Fram då via tredje spår, nummer 10, Nobel Amok. Kilometer hem, ett Disco Volante, fram hastigt via tredje, 10 Nobel Amok, en bit ner, fjärde i andra spår, Jo Erik Sting, 50 andra 8, Super Santos. Disco Volante leder alltjämt. Tittar vi tredje invändigt har vi två Babolos, fjärde invändigt 12 Stall Warning, femte på innerspåret 11 Jeepster. Sist i klungan där finns 5 Chocolate Gold. Där fortsatt ett Disco Volante som leder. Längden efter på utsidan 10 Nobel Amok. Vi kommer till kilometern 12,5. Rygg på ledaren, fyra Hagen Toy provar via tredje spår, gör 6 Magnifik Brodde. Andra i andra spår är 7 Doktor Doxusen som dock inte riktigt håller kontakten. Tredje på innern 2 Pavolos. Mitt i sista svänget Disco Volante leder fortsatt via tredje 6 Magnifik Brodde. Först i andra 10 Nobel Amok, ryggledaren utan lucka 4 Hagen Toy. Nummer 1 Disco Volante leder. Ett Disco Volante 6 Magnifik Brodde försöker, men det är Disco Volante som har det hela under kontroll. De glider undan den sista biten, det är klart. Olsson Melander Disco Volante. Fantastiska hästar som tävlar här idag. Disco Volante var en av dem. Fantastiskt bra tid för banan återigen då. Och Volante Discon var ju bara bäst. Vi får väl höra med Folsson som kör i Stalkorans välkända färger. Ja Ulf, det blev ingen dramatik någonstans som vi såg det. Hur upplevde du det? Nej, det var det inte. Och det som jag sa, kom man bara rätt i steget så är det inte lätt att ta en längre utifrån. Det var körning en bra bit in i svängen i alla fall. Ja, men det var väl lite grann att det var ju ja, en 10-öppning, men det var de ju vana öppna och då hade vi tagit upp en bit också. Så att det som du säger, det var lite körning i första bit. Upploppen ner då? Jag var inte orolig för dem som är ute i spåren. Nej, hon var jättefin idag och jag tror att det var banan som fällde den sist. För kollar man revisen så han ville inte ens vara på innerspåren. Han sprang ner lite ur andra spår den gången och ja, det var nog det som... Han gjorde ändå ett bra lopp då som att få på den banan. Andra dubbeln, tvåan, Kakaki, var nöjd med värmningen? Ja, med jättefina värmningen och sen får vi se hur han är loppar. Men i värmningen var absolut ingen klar. Välkommen till oss. Tack så. Och så har vi en skötare här också som borde kunna få presentera sig lite grann. Vilken häst du sköter? Ja, han är fantastisk. Vilket namn är ditt? Jenny heter jag. Ja, jag är nervös för dig att stå på sidan. Jag är alltid nervös. En minut till start och går jag från stallbacken. Vad säger du? En minut till start och går jag från stallbacken. Du ser inte lopp idag? Aldrig. Sista biten. Liven ikväll när du kommer hem. Ja, jag ser på telefonen på vägen hem. Ja, på vägen hem. Var det du? Ja, men är det inte så att du, liksom, du måste veta att det var en bra chans? Jo, men jag är alltid nervös när disco är ute. Vilka fler duktiga hästar har du, Stefan? Ja, det finns inte nästa lopp. Jag sköter vårt städ och några till. Nästan av en sjuk. De flesta av oss när vi hör det och säger grattis. Tack. Och naturligtvis till Stefan Melander och ställer kurant.